Potenser och potensekvationer är egentligen bara en kort repetition från matt 1. Så vi ska kolla på några grejer. Vi ska kunna lösa ekvationer typ x upphöjt till 3 lika med 8. X upphöjt till 3 lika med 8 innebär ju att x gånger x gånger x ska bli 8. Det vill säga, finns det något tal gånger sig själv 3 gånger så blir 8. Ja, det funkar ju för att 2 gånger 2 gånger 2 blir 8. Och om vi nu ska lösa det. Så funkar det ju så att om jag vill få fram x där, då tar jag tredje roten ur 8. Och det kan vi ju slå om vi har tillgång till det. Tredje roten ur, den finns ju inte här på den där i algebra, utan den finns ju på nästa sida. Vi skriver tredje roten ur 8 och så får vi 2. Alternativt att man gör så här. För att få fram x så kan man också ta 8 upphöjt till en tredjedel. Samma sak, då behöver vi också slå. Upphöjt till en tredjedel blir 2. Så man väljer vilken som helst av de där metoderna. Dreget huvud. Nästa, x upphöjt till 4 lika med 64. Betyder att någonting gånger sig själv 4 gånger. Ska bli 64. Och vi kan ju testa oss fram. 2 gånger 2 är 4. Gånger 2 är 8. Gånger 2 är 16. Nej, det funkar ju inte. Vi testar med 3. 3 gånger 3. 9. Gånger 3 är 27. Gånger 3, nej, det blir alldeles för mycket. Så det funkar ju inte. Okej, då fixar vi inte det i huvudet. Så då måste vi ta och slå det. Vi ska alltså lösa x upphöjt till 4 lika med 64 genom att vi tar roten ur 64 fast fjärde roten ur. Okej, vi kollar på det. Ladda om. Fjärde roten ur 64. Ungefär 2,8. Men nu har vi missat någonting. Därför att det var ju någon speciell regel när det var jämna. Vi ser här att det händer ju ingenting. Men vi ska testa igen. Radera den där. Om vi löser ekvationen, för det kan vi också göra. Lös. X upphöjt till 4 lika med 64. Då händer det någonting. Då får vi två olika svar. Och så var det så här att blir det där, där är det exakta svaret. Vi kan ju se till att vi vill avrunda till då decimaler. Och så gör vi det. Minus 2,83 och 2,83. Ja just det, det blir både plus och minus när det är en jämn. Så exponenten är uppe igen, då blir det både plus och minus. Alternativet då att vi tar och löser det med 64 upphöjt till en fjärdedel. Kommer bli samma sak. Jag visar inte det. Och jag då? Sen nästa är ju potenslagar. Och vi ska förenkla. X upphöjt till 2 gånger x upphöjt till 3 delat till x upphöjt till 4. Och då kan vi kolla formelblad. Och då ser potenslagarna ut så här. Och det betyder att när det var samma bas och så var det gånger emellan, då blir det plus. När det delat blir det minus. Okej, då använder vi oss av det.
Och så kommer vi fram till att det här blir x upphöjt till 2 gånger x upphöjt till 3. Det blir ju plus. Så i täljaren blir det x upphöjt till 5. Och i nämnaren har vi x upphöjt till 4. Och delat var det minus. Så det här är samma sak som x upphöjt till 5 minus 4. Alltså x upphöjt till 1. Men x upphöjt till 1 skriver vi inte som x upphöjt till 1 utan bara x. Ja, och b. X upphöjt till 5 upphöjt till 3 gånger x upphöjt till, nej, y upphöjt till 2 menar jag, inte x. Och hur var det då då? När det var upphöjt och upphöjt igen då blev det gånger. Så det här betyder ju y upphöjt till 5 gånger 3 gånger y upphöjt till 2. Alltså y upphöjt till 15 gånger y upphöjt till 2. Och gånger betyder plus, så y upphöjt till 15 plus 2 är lika med y upphöjt till 17. Så det var kort repetition om potensekvationer och potenslagarna.